På väg med Bimmers of Sweden sponsras av Schmidman, PBZ, AD Bildelar. Hej och välkomna till en solig dag på västkusten och ännu ett nytt avsnitt av På väg med Bimmers of Sweden. Idag står vi här utanför Schmidman, Sveriges största BMW-specialist. Ja, och de har ju vi haft som samarbetspartner faktiskt sedan 2011. Det är vår äldsta samarbetspartner. De ställer alltid ut på vårt event och vi har en riktigt god relation med dem då de sköter Bimmers of Swedens webbshop också. Så vi går väl in och kollar vad grabbarna gör där. Jajamän. Haka på här. Kom. Tjena, tjena! Kul att ses igen! Tack samma! Vi hejar som man ska. Ja, jamen. Självklart. Jaha, gött att vara i Kungsbacka igen. Ja, det är härligt. Ja. Ja. Men vi har ju träffats många gånger, du och jag. Och vi har haft ett bra samarbete sedan 2011. Mm. Bimmers of Sweden och Schmidman är ju tajta, kan man säga. Så, ja. Men vi vill veta lite vad ni gör här nere. Ja, absolut. För de som inte vet det. Vi kör en rundtur, ja, i lokalerna. Ja. Vi kan börja där vi är. Vi flyttade ju till de här lokalerna för 2,5 år sedan ungefär. Mm. Innan så låg vi i en lagerlokal i Kungsbacka. Var lite mindre, mer lageranpassad. Vi började egentligen bara med e-handel 2008. Ja, det är så länge ni har hållit på. Ja, så det är många år. Då var ni bara bebisar när vi började se. Ja, även. 3 år. Ja. Nej, så sen utvecklades det också. Öppnade bilverkstad och lokalerna där uppe var inte så bra anpassade för just verkstad. Vi hade till exempel bara en port in till lagret och så fick vi lägga verkstaden på ena sidan och köra igenom lagret in och så här. Ja. Så att här passade oss mycket bättre. Vi hade flyt som hittade den här lokalen precis i rätt tid också så vi kunde bryta det kontraktet med den hyresvärden och sen flytta allting hit och ganska snabbt och köra igång igen. Ja, grymt. Jag ser att ni har ju inte bara, det första jag ser det är ju bilarna som står där. Ja, precis. Det, bilförsäljningen körde vi lite när vi låg i Kungsbacka, men där hade vi inte heller platsen för att ha bilar. Nej. Eller något showroom för att kunna verkligen visa dem, ha dem stående. Så att det har vi snappat upp lite mer nu när vi flyttar hit. Och, vi kör ju mycket hjälp för våra kunder kanske som vi har byggt lite på deras bilar. Om de vill ha hjälp att sälja sina bilar, hitta något nytt och så här. Ja, okay. Så att vi tar en del förmedlingsuppdrag och försöker hålla till lite mer speciella bilar. Ja. Just nu som ni ser så är det ganska utplockat. Så det var ganska mycket bilar i början på året men sen så kom det en rush här nu i mars och fram till nu som det verkligen vi har sålt. Sålt dem som stod här helt enkelt, i princip. För jag menar, det måste ju vara optimalt om man vill sälja sin bil att ställa den just här. För det är ju bara BMW-folk som kommer in. Ja, men precis. Vi håller oss strikt till bara BMW. Liksom. Ja. Så att, absolut. Nej, jättekul. Och tanken är inte att vi ska ha någon jättevolym på det. Vi kommer aldrig ha liksom 100 bilar i lager. Utan det ska vara ett par stycken lite mer unika, lite finare modeller. Nej, grymt. Så vill ni sälja den bil så kontakta Schmidman sen så hjälper. Nej, men vad har ni mer? Jag vet att Supersprint är ni ganska stora på. Ja, det är ett av våra verkligen absolut största varumärken på tuningsidan som vi har jobbat med också i Schmidman centralt om man säger. Jag har jobbat med Supersprint i väldigt många år. Mm. Och det är egentligen vårt starkaste varumärke helt enkelt. Och det är italienskt. Ja, precis. Ja. Det ligger uppe i norra Italien. Och du har varit på fabriken? Och ja, liksom jag har varit där ett par gånger och träffat deras utvecklingschef. Och vi gör även en del utvecklingssamarbeten med dem. Ja. Om det är någon ny modell som de har som kommer in, som vi får en kund kanske då, som vill göra. Då plockar vi egentligen ner originaldelarna. Om man vill ha ett par downpipes till exempel. Då plockar vi ner dem, skickar ner originaldelarna. Så att de liksom kan jigga upp det och göra alla fästen och så här. Va? Och då gör de det ganska snabbt så du har ändå tillbaka dina originaldelar orörda plus de nya dampaxen på ungefär en vecka, 1-2 veckor. Lite beroende på vad det är för modell och hur svårt det är att
och göra giggen. Och när man vill beställa system, det finns i stort sett till alla modeller. För bara på den här roll-upen så finns det ju ett gäng olika M-bilar. Liksom. Ja, precis. De har ju mycket till de klassiska modellerna. Och även till, de brukar vara väldigt snabba på att komma ut med komponenter till de nya bilarna också. Och det är från grenrör till helsystem? Ja, precis. De jobbar liksom med att det är sektioner. Mm. Så du kan bara köpa ett cutback-system till exempel då, som det här som är till M4. Mm. Då är detta liksom deras cutback-lösning. Och sen kan du bygga på med främre delen av avgassystemet också då. Så det säljs liksom i sektioner. Du kan antingen köpa ett helsystem. Eller börja med en. Precis, så detta passar på original främre då. Jaha. Och sen så kan du komplettera med downpipes eller frontpipes. Med eller utan racekattar eller vad man nu vill ha då. Mm. Det ser smidigt ut med fästning, infästningen. Ja, precis. Det är bara det är liksom också jacka som... på. Grymt. Ja, det är väldigt fina system alltså. Mm. Det är därför också som det har blivit. Vi rekommenderar det till våra kunder främst. Ja, kul. Ja, verkligen. Vad finns det mer att titta på då? Jag vet att ni säljer mycket fälgar, va? Ja, en del fälgar blir det. Det har blivit väldigt mycket tuning och avgassystem faktiskt på senare tid. Aha. Det är nästan det vi jobbar med mestadels. Men det blir även en del väghållning. Mm. Vi jobbar med KV, Bilstein och Lyns, alla de här egentligen. Stora. Ja, precis. Mm. Ah, kul. Ja, verkligen. Men sen har ni en verkstadsdel också. Ja, precis. Ska vi kika där? Absolut, absolut. Grymt. Det var alltså en Z4 här direkt. Ja, jajamän. Det är en del trevliga bilar här faktiskt. Speciellt under sommarperioden. Kan man säga. Det är väl då vi har vår absoluta högsäsong. Både på e-handeln och verkstaden egentligen. Mm. På våren och sommaren. Den här är det, är det julinställning som är på G här? Ja, precis. Precis. Ja. Så de andra två liftarna har varit med oss från det förra lokalen då. Ja. Så de flyttade vi med och så skaffade vi lite ny utrustning just med julinställning och så här. Ja. Ja, det är tre portar. Ja, det är egentligen handlar det fem portar. Fem portar. Men de har inte riktigt planerat. Du behöver ha någonstans där du har lite pressar och oljor och grejer också, så att längst bort är bara lite andra grejer, och sen har vi en plats där det inte får plats någon lift då, så man kan stå och köra programmeringar eller just nu står lite motorer där som håller på med. Okej. Okay. Och vad gör ni för jobb här inne då? Det är allt ifrån vanliga servicer, bromsbyten och till kompletta ombyggnationer. Jag håller på att byta en motor. En hel motor? Ja, den har rasat. Så jag har hittat en utbytesmotor och håller på att göra klart det sista på den bilen där. Okej. Okay. Så det är egentligen när jag... Vi gör allt möjligt, så länge det är BMW. Det handlar mycket om att de köper delarna av er, avgassystem och sånt, och så kan ni helhetsävenmontering. Ja, exakt. Så det är, mycket går ju med montering, och folk åker väldigt långt för att få det monterat också. Ja, det är så. Ja, jag kunde över i princip hela landet. Ja. Så, men det är ju många av dem som kommer att serva sina bilar är ofta härifrån i trakterna. Då. Ja, jag har ju åkt från Eskilstuna. Ja, precis. Ja. Köta lite. Ja. Ja, sen såg jag att ni har ett ganska stort lager. Ska vi gå och kika där? Absolut, ja, absolut. Det gör det. Ja, just det, här är, det är ganska stort här. Ja, alltså när vi flyttade hit så var ju egentligen hela den här lokalen var en stor bilhall. Jaha. Så det är svårt att hitta en lokal som har både ett stort lager som är bättre anpassat för lagerverksamheten och en bilhall och en verkstad. Ja. Ofta så är det liksom verkstad och lager eller bilhall. För ni har slagit upp en vägg där? Ja, precis. Så vi bara satt upp liksom en enkel vägg så vi kunde ha in lagret. Så egentligen när vi flyttade hit så satt vi bara upp lagerhyllorna. Jaha. Vart vi ville ha dem, och så bestämde vi att om här blir väggen, så satte vi väggen sen fast i balkarna i taket och sen i lagerhyllorna. Ja. Så det är ju mer trångbott på lagret än vad vi hade tidigare, för där hade vi ju höglager då. Det var högre. Mm. Mm. Så, men vi lyckades ändå klämma in allting. Det mesta är ju plockgrejer, om man säger, små saker som ligger. Mm. Det var otroligt mycket klips och skruvar. Ja, det är så. Ja, och det är bara att öka på hela tiden som finns på lager liksom. Men är det både original BMW-delar och... Mycket, ja, det är det. Mycket klipp och sånt finns ju som eftermarknad, men också mycket skruvar finns till exempel bara som original. Ja. Så det är, vi har strax över 4000 unika artikelnummer i lager hela tiden. Okay. Som rullar. Och mycket av dem är ju små saker, liksom, detaljer.
Och vad beställer folk mer då generellt till sina Det är lite säsongsanpassat. På våren och sommaren så blir det mycket stylingprodukter. Mm. Reservbilar rullar egentligen året runt. Vi har inte jättemycket julhandel. Nej. Det får man ju inte redan vara så. Vi försöker med BMW, vi har ju en del bobbycars och sådana tillbehör. Som kan vara kul att ge bort kanske julklapp till någon eller så. Men det blir inga jättevolymer av det, om man säger så. Det är lite extra försäljning så. Men sagt, mycket styling blir det på sommaren. Ja, för ni brukar ju bygga upp på Bimmers-eventet. Och kör ni, det blir som en egen butik nästan inne på Mantorp. Vi försöker alltid köpa hem lite extra och ha med oss upp. Som vi kan ha lite extra bra erbjudanden på vissa saker. Då. Men jag vet, ibland är det jättesvårt. Jag vet, något då vi tog med en jäkla massa frontspoilers till någon modell som vi tänkte, som vi reade ut superbilligt. Och knappt någon som gick. Liksom. Men njurar och sånt här brukar man, det kan man få med sig väldigt mycket av. Så det kan man ha till alla bilmodeller hemma. Det är svårt att ha med sig liksom frontspoilers till varenda modell som finns. Det är lite begränsat med plats. Om man ska ha med någon bil upp, tar ju det upp en släpplats och så här också. Då. Men absolut, det är oftast så. På just träffen så blir det att man tar mycket beställningar och ger offerter. Räknar på verkstadsjobb och allt möjligt då egentligen. Det är lite specialerbjudande även om man kommer in senare då. Men om man bokar det på plats. Just det. För optimeringsbiten, har ni några liksom framtidsplaner på den? Ja, jajamän, det har vi faktiskt. Vad ska ni göra då? Jag kan visa vad vi har för planer. Jag är på, vi kör. Så vi går ut på gården här. Törs man det? Jaha, här är en ganska stor lokal. Ja, den här har vi inte hyrt från början, men vi hyrde den ett tag och hyrde ut den egentligen i andra hand, kan man säga. Till Andreas verkstaden och några andra som hade som hobbygarage då. Så nu, men nu har vi lokalen igen. Och här är tanken, det som vi märker som växer mest just nu för oss, det är just verkstadsbiten och all eftermontering och tuning då. Så att tanken är att här inne ska vi utöka verkstaden med ytterligare liftplatser. Så det här blir lite mer av ett långtidsprojekt. Det är alltid jobbigt om man får in en bil som man kanske jobbar med lite varje vecka till exempel. Så alltså att man håller på med den under en längre tid under vintern med någonting. Och tanken är att man ska kunna ha den typen av jobb här inne. Som, så att man kan ha den dagliga verksamheten mer ute i den vanliga verkstaden. Nära lite butiken. Precis, vanliga servicer och sånt som går snabbt. Har man något motorbyte eller något större jobb. Eller något stort trimprojekt av något slag. Då kan man helt enkelt vara här inne då. Här kommer det byggas om och göras i ordning lite då. Så att det blir mer anpassat för den typen av verksamhet då. Har ni någon tidsplan? Jag hoppas ju och vill att det ska vara klart till nästa år egentligen. Nästa säsong. Till 2020. Vi funderade på om vi skulle liksom bara köra nu direkt. Men det satt ju stopp lite. Ja, precis. Vi har inte märkt någon sån jättestor av corona just. Haft supersprint, haft lite problem just. Vi ligger i norra Italien och Italien har varit hårt drabbat. Så att, men annars, vi har inte märkt av jättemycket. Så tanken är egentligen, vi sa att vi avvaktar och så ser vi till att ha det redo till nästa år. Så när säsongen drar igång, då ska det vara klart här inne. Liksom. Vi är jätteimponerade och vi är jätteglada att ha er som samarbetspartner. Vi är glada att få vara med. Ja, så är det. Men någonting som jag funderar på, den där orange M3, alltså, är det den enda i Sverige eller? Det är den enda i Sverige, den enda svensksålda. Det finns 135 stycken i hela världen. Helsike, alltså det så hade ju varit en dröm att bara typ rulla ut den eller starta den. Går det fixar att göra, tror du eller? Självklart. Fan vad grymt, vi går in och fixar. Har ni en vakthund? Ja, amen. Han har varit med oss i alla år faktiskt. Effektivt. I princip. Ja. Här har vi den. Wow, vilken bil. Ja, det här är en otroligt häftig bil faktiskt. Det tycker jag med, som även ser många andra häftiga bilar ofta. Men det här är... Men vad är det som är unikt med den här då? Hur många var det? 135 tillverkade. Ja, precis. Och det är den enda svensksålda. Den enda svensksålda. Den är nummer 37. Ja, just det. Nummer 37 är det på den här. Okej. Så det är unika, alltså, allting är ju, den här bilen är helt original, det finns ingenting som är modifierat på den, utan den kommer från fabrik med bur, stolar, vingeläpp, allting sånt, så den är liksom fullt i originalskick. Och den här är ju, den är väl gjord för att köra på banan? Ja, precis. Och den här bilen har ju faktiskt gått en del på bana också, så den har ju ändå använts. Många av de här som man ser ligger ute till salu, det brukar finnas 2-3 stycken ute till salu i Tyskland. Men oftast så har de inte gått någonting. De har stått inne någonstans, någon som har köpt dem och ställt undan dem. Det är ju en samlarbil, men den är byggd för att användas. Det tycker jag är kul med denna, just att den är
Jag har åkt med i den på banan någon gång och även kört. Jag känner ägaren ganska väl. Så vi har kört en del track days ihop. Ah, vad kul. Ja, wow. Så det är roligt. Ja, nej men fasen. Ja, vi kollar under huven förstås. Är det några speciella bultar? För de, så där brukar det inte se ut. Nej, det är faktiskt, det är inte original. Så du hittar en grej som inte har med pinbult på fälgarna. Ja, ja. Så det är lite andra, lite vassare bromsbelägg och sånt på den också. Ja, okej. Okay. Men fälgarna, det är de som sitter på? Ja, det är original competition-fälgarna. Det är schysst läpp på den längst ner. Ja. Oh, ja. Här såg det lite spektakulärt ut. Ja, det ser speciellt ut under huvuden. Mm. Är det mer effekt i den här än i den vanliga entrén? Ja, det är det. Det är ju uppborrad V8 än, och så är det lite vassare kammar och lättare svänghjul och så här. Så man märker ju att motorn är betydligt ettrigare i den än vad den är en vanlig entré. Ja. Så den är riktigt trevlig att köra. Vad är det för årsmodell på? 2008? Nu, vi är fuskläsare. Vi är fuskläsare. Ja. 2010 är det. 2010. Mm. Och så strax under 3500 mil på den då. Ja. Och det är ju faktiskt, det är ju inte mycket. Nej, nej. Men i och med att det bara finns en svensk sal och en enda till salu, så den kostar en slant eller? Ja, vi har lagt ut den för 1,7 miljoner. 1,7 miljoner? Och då är den ändå billig, om man jämför med de andra som är ute. Alltså. Ja. Fy fasen. Ja. Nej, rätt köpare lär ju hitta den här också. Ja, men precis. Men det är ju som alltid med såna här speciella bilar att man får is i magen när man säljer sånt här. Det går liksom inte. Nej, men det är klart. Så fort, utan det är... Det är en speciell orange. Är alla orange eller vet du det? Ja, alla GTS har samma färg. Alla orange, okej. Okay. Mm-hmm. Ja, så det är inte som CSL:en och de här som hade lite olika, eller den nya GTS:en kan komma lite olika färger. Men just GTS:en på 1-2, som också är den mest begränsade upplagan av någon M3. Alltså. Ja. Vad jag vet så kom bara i denna färgen. Buren tycker jag ser lite speciell ut också, är den inte där? Eller? Alltså den går vinklad så där. De sitter så nära varandra, eller? Är... Ja, möjligt är ju någon BMW Motorsport original grej liksom. Nej, fasen, nu får du starta upp den, måste vi göra det. Åt. Ja. Vilken lyster i solen! Ja. Vad sa den här gått på 2 år? 2 mil. 2 mil på 2 år? Fram och tillbaka till besiktningen 2018. När vi hade flyttat in så fixade vi det. Sen förra året så besiktade vi den inte helt enkelt. Utan den stod bara inne. Ja. Men i år så har vi... Jag har varit och kört lite med den. Ja. Man ska ju, alltså, den ska ju stå igång ibland, så ibland så startar vi den bara och låter den stå och gå och bli varm. Ja, ja. Så den inte bara står liksom i, startas en gång per år. Liksom, utan... Ja, men precis. Ja, det är obekvämt och det låter mycket. Du vet, och så, alltså, men det är en sån jäkla känsla. Alltså, det är, jag tycker det är en svin efter bil, verkligen. Ja. Det är liksom inte den mest effektstarka bilen man har kört. Men nej. Det är en sån jävla känsla. Alltså. Ja, ja. Verkligen. Så det är svinhäftigt. Jag är kul. Glad att vi får ha den här. Ja. Någonting som jag kom att tänka på när vi åkte förbi här, det var ju, ni brukar ha er träff här, Schmielmann-träffen. Precis. Den har ju vi varit på flera gånger, men det blev ju ingenting i år, precis. Nej. Som mycket annat inställt. Men... Exakt, exakt. Men det är tanken att köra det nästa år? Ja, absolut. Vi försöker hålla det nu. Alltså varje år, 1 maj, det var då vi startade 2008. Ja, så vi kör jubileum liksom. Just det. Ja. Så det var perfekt att flytta hit, för då var det ju vårt 10-årsjubileum. Ja, exakt.
invigning och 10-årsjubileum i de nya lokalerna. Det var ju lite halvkastväder, men det var fasen vad mycket bilar det var här då. Jo, men det brukar vara ganska bra uppslutning då. Alltså. Det är klart, är det fint väder så kommer det mer folk. Ja, det är så klart. Så är alltid med bilträffar, men det är ändå hyfsat stort inne, ganska många på plats inne hus liksom också. Då. Men då kör ni har lite erbjudanden, man kan köra lite, vad heter det? VR, ja, exakt. Jättebra. Ja, men det är jättekul. Vi kör ju lite priser och sånt också. Mm. Lite enklare tävlingsformer så mycket där vi kanske ger ut något pris till någon som vi tycker har byggt något häftigt. Ja. Extra speciellt. Och sen när man får rösta på varandras bilar och så också. Ja. Så vi kör inte bara, vi kör en people's choice. Det tar väldigt lång tid att räkna. Ja, man kör det på alla kategorier så hade det blivit problem. Men vi brukar se ju, slänga ihop med en jury. Ja. Och några stycken som ändå har varit i bilbranschen ett tag. Och vänner och bekanta. Ja. Från lite olika bakgrund och så kör vi det helt enkelt oss. Får de superkul. Kolla ut några bilar som är extra fina. Liksom. Ja, men det blir som en Bimmers of Sweden Light. Ja, alltså, några veckor innan och sen kommer man ner dit och så jättekul. Ja, det är roligt. Det är alltid kul med alla träffar och så här. Ja, så är det. Men känner du att det är någonting mer ni vill berätta om Schmidman? Eller vi har fått med det mesta tror jag. Ja, det tycker jag. Ja. Det är ju jäkla gött väder. Alltså, jag har hört att du har en båt. Yes. Fan, vi kanske kan dra ut med den sen eller? Självklart. Vi packar ihop kamerorna så drar vi ut och grillar lite, har lite gött, så vi ses lite senare idag. Fan, det här var riktigt gött. Ja, verkligen. Fan, vad skönt. Du, ja, tjena. Nu är vi här på en liten ö utanför Kungsbacka. Och Viktor lovade att han skulle ta med oss i båten, så tack som fan. Men tack ska ni ha. Och tack för att vi fick komma ner. Och... det är kul att ha er här. Ja. Vi ska dra och grilla lite med några i Bimmers of Sweden crew och Schmidman-gänget. Så vi tackar så mycket, men du ska bada sen. Nej, jag står över det. Va? Men jag har badat. Jag behöver några fler grader. Ja, så Micke och Jim, det är plus 35 tror jag till och med. Ja, det är där någonstans. Nej, men gör så här. Vi tackar Schmidman jättemycket. Och så glöm inte att gilla, prenumerera och kommentera. Och kolla in ett nytt avsnitt nästa vecka av På väg med Bimmers of Sweden. Tack så mycket Schmidman. Tack så mycket. Ha det så gott. Hej då. Hej.